har vi bokat in på hotellet här i Yangon. Jag filmade inte alltså resan hit, för det tog 16 eller 17 timmar med buss och det var fan inte kul. Så jag startade min vlogg här, 3 dagar i Yangon. Får se hur mycket jag orkar vlogga, för det är så jäkla varmt här. Det är skitmycket människor, alla pratar mun på varandra och jag fattar inte skit vad de säger. Så ni får se hotellet i alla fall. Vi bokade in 3 hotell för vi är ungefär, vi är 7 vuxna och 3 barn, nej 2 barn. Så här kommer man in. Det är helt okej faktiskt för att vara hotell. Han ska man säga. Här sover jag ikväll. Här sover min kusin och min lillebror. Så här ser det ut. TV. Och så har de en... Så har de lagt 2 nudlar. Sen så är det min kyl här. Med öl och cola. Läsk. Där är min kusin. Här är hotellrum, oj, duschen och toaletten. Det är anledningen av att vi tog det här hotellet, för det finns både AC och svensk toalett. Oj, jävlar! Där är jag. Och där borta har mamma deras rum, min mamma och mina små 2 syskon. Deras rum ser ut så här. Här sover mamma och mina 2 syskon. Här är toaletten. När Luaro blir hemvid och så har hon åka. Kom en Ben. Vad ska du? Wi-Fi 3. Ja. Wi-Fi 3. Okej. Här är utsikten, det är faktiskt ganska fint. Så den här kameran, den fokuserar jag 3 år efter. Utsikten ser ut så här. Hejsan allihopa. Klockan är 6 och jag har fixat till mig lite grann. Jag känner mig så jäkla äcklig efter bussresan. Vi ska gå och äta. Vi ska hitta någon ställe att äta, för vi vill kolla runt lite också. Stan. Så här. Så. Bit till en kjol. Väska. Så. Jag ser att skaka för jag är så hungrig. Vi väntar på mamma och hennes kusin. För mycket har tagit pengar och... Jäklar, mitt hår är kaos, bror. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on. Men jag kommer förklara mycket mer grejer liksom när jag är hemma och min kamera sätts ner.